Här fyller banken en väldigt viktig funktion för att man hanterar lånet väl, du får ränta. Men historiskt sett så har man fyllt en viktig roll. Det kanske man gör fortsättningsvis också. Men med den digitala utvecklingen så kan det ju vara så att det går att hitta förbi banken. För skillnaden här emellan, om du får 1% där och lånet är på 5% där, så är skillnaden däremellan 4%. Och på marknaden som är många...